Hej och välkomna hit! Ja, jag har bjudit in Jonas Gardell som är en mäktig opinionsbildare. Han har hundratusentals <laughs> förstås på Twitter. 500 000 sammanlagt på Facebook och Twitter. Men jag tänkte också visa bara kort. Han är nämligen aktuell även på scenerna. Det här är eh, Livet är en slager som spelas för fulla hus på Cirkus. Där finns han inte med på scenen, men han har regisserat och många, många har sett filmen. Och det här är alltså teater eller musikalversionen. Dessutom eh, Mitt enda liv nypremiär på Maximteatern i Stockholm. Men jag har faktiskt bjudit hit honom för att prata just om hur man blir en sån mäktig opinionsbildare med bara några få ord åt gången. för det är det är vad Twitter handlar om. Välkommen hit! Tack så mycket. 140 jag, bara... jag, jag, jag måste bara få säga först att Jag blev så... Alldeles på väg hit i taxin hörde jag att sossarna gav bort eh, som avskedspresent till Reinfeldt biljetter ja. till Livet är Det var bra. Det tyckte var lite vackert. Ja, det, var för vackert. det är ju musikal som handlar om att liksom, en för alla, alla för en, ingen lämnas utanför. Nej. Så att det tycker jag var, var fint gjort. Och en, jag har inte hunnit se den faktiskt än, men filmen är fantastisk, ja. så fantastisk. Eh, jag tror musikalen är bättre. Den är men, bättre. Men nu ska vi inte ja, prata ja, ska om vi den prata om det här. Ja. Livet suger. Inte livet i en förslager. Och sen dansar man disco. Det här är där perfekt på muggen. Ja. För Den är ju då 140 tecken i en tweet, och det är det som det här handlar om. Korta korta budskap som har gjort att eh, du har så många följare. Ja, det där var eh, någonting som... Jag började twittra. Så trodde jag att jag aldrig skulle klara av det. För att mina, när jag är mina egna monologer, då är det ju mm. långa, ja. böljande monologer. Nu var jag tvungen att lära mig att formulera mig så kort. Och, det är eh, en konst verkligen. Ja, det är faktiskt en konst. Det är lite, lite som. Eh, eh, någon form av, av, av satirens form av äh, svar på haiku. Äh, mm. äh, man måste vara väldigt distinkt. Samtidigt så har det påverkat min humor. Som jag märkte att min e sista show började jag skriva mer och mer oneliners. Alltså jag, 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 det, det innehåller flera så här smash... Mm -hmm, äh, för, må, för det är nästan svårare att formulera sig. med kort, innehåll ja. kort än, ja. och, än att, att uttrycka sig. Jag fick träna länge och ja. men så småningom börjar jag få tid, lite grann. Men du, vad, hur vet man att det är en bra. Det vet man förstås att man får många följare. Att folk reagerar på när man har skrivit en tweet. Kan du, retweets kallas det när de, när de, tweet, jag, när de ja. twittar. Nu Tvittar ni i sin tur till sina följare. Men om du man tittar på din ursprungstweet då, vad, vad är det som. Den ska innehålla som gör att folk verkligen tar till sig den och de den och delar vidare. Oj! Så har inte jag riktigt tänkt. Jag, jag är ju en... Jag blandar ju med... Det här är mitt sätt att, att kommentera samtiden. Så att Jag är ju ofta eh, rykande aktuell i det jag gör. Eh, däremot är jag aldrig eh, spontan. Jag säga. Eh, det är i regel att jag har formulerat mig noga innan eller när ute så Det är inte en upprörd och ilsken Gardell som mm -hmm. kastar ut sig någonting. Som man ibland får en känsla av när det gäller just Twitter. För mig är det nog att jag jag har, eh, jag ska så små lägga ut den idag. och den har jag Gått och malt, på. på. Den skrevs nog för några dagar sen. I väntan, i väntan mm. är humor är det ofta. Ja. Sådana som man ser blir retweetade. Humor och ilska. Man är faktiskt förhoppningsvis ett upp, upprörd över, mm. över sakernas tillstånd. Och eh, Det som är fantastiskt med Twitter och Facebook idag är naturligtvis att du kan så omedelbart nå en reaktion. Mm. Eh, det jag... Eh, Det jag skriver på Twitter nås ju av av då 300 000 personer. Men om de i sin tur retweetar mm. till andra... så kan vi, alltså jag, jag har på Facebook märkt att jag har på bara några timmar fått 500 600 000 personer som har sett det. Det är, ju en, det är en otrolig, otrolig mängd. mängd. Så Jag är ju en, inte en av de större dagstidningarna. Mm. Ja, du är en, verkligen en sann opinionbildare i modern tid. för att det är inte många som ja. når så Jag, många. Nej, men här jag här ska bara ta ja. några så här. För jag jag bara råkade jag. slå upp här... Idol tillbaka punkt. TV4 tror stenhårt på Recycling bra där, miljömedvetet. Ja. ja. Där fick vi en liten känga, eller TV4 i alla fall. Eh, och sen är det allt ifrån det skidsnögdrömmar och rörmåkar i lägenheten idag, och om livet ändå kunde vara lite mer som en porrfilm. Och ja. göra lite små nedslag här. Den är rolig, ja. men när det finns mycket allvar också. Mm. Eh, jag har ju inte sett boken för nu. Här, den har ju knappt kommit. Jag vet inte ens om det är handel Det kanske den har just kommit i så fall. Den har just kommit. Aha. Ja. Så att det här vad är en rykande först. Göran Häglund säger att ett barn behöver den trygghet som bara en mamma och en pappa kan ge. Ja, det, det kan, jag ja, den kan du utan till. Göran Häglund säger att ett barn behöver den trygghet som bara en mamma och en pappa kan ge. Men min 11-åring har en hälsning till Göran Häglund. Och det är vad han behöver är iPhone 5. <laughs> Jag det ja, och i den ryms ju faktiskt politik, i vrede och en massa saker. Det är rätt intressant hur mycket man kan få plats med på ja. 140-tecken. Har du någon egen favorit? Ja. Mm. Här filmar 50 och ser det Jimmie Åkesson som får tårta. Det tyckte jag lite roligt. I fejan dock. Mm. Du har eh... det så att folk inte förstår. Nej, man får bara liksom ja. försöka läsa in själv och hänga med. Det är ju väldigt kopplat till den debatt som förs. Ja så det här är, det är ju att det är för dem också som, som hänger med i debatten. Eh, ja, alltså det... Eh, eh, så är det ju. Det, alltså, det här var ju mitt sätt. Jag saknade länge ett sätt att kommentera samtidigt. Mm. Att liksom hänga med i en debatt. Eh, nackdelen med, med eh, Twitter är ju att... att Kortheten gör att, att det inte riktigt finns rum för en, en mer nyanserad debatt. Du har bara 140 tecken på dig. Eh, därför så måste det alltid kompletteras. Eh, jag skriver skrivit på Expressens kultursida mm. för jag behöver liksom skriva rejält och långt mm. och stort. Eh, och, eh, men den stora, stora fördelen är att det blir en form av direktdemokrati. Många människor tillsammans kan... Var för sig så betyder de ingenting men tillsammans så kan de faktiskt skapa starka opinioner. Men sen är det ju som en stafettpinne för den utvecklas ju. Någon lägger ju till mm. någonting och så växer det här som blir kanske mycket större än en artikel så småningom. Ja, också. Eh, problemet då, som, eller faran kan vara att i och med att eh, Twitter är oerhört engagerad, men bara engager orkar bara vara engagerat i några timmar för sen kommer något nytt som engagerar mm. något nytt som tar över i i i, sålet, i bruset som hela tiden Men när du nu har den där som du ska lägga ut sen väljer du en tidpunkt på dygnet. Är det så strategiskt eller vet du att där är det fler som kommer och eh, läser? det, ja, det, det, det ja, försvinner ja, ju sen. Eller åker ner eh, med. Ja, det. Eh, jag jag ju inte klockan sju på morgonen det gör jag inte. Eh, men eh, Nej, så, så, jag, nej, oh, oh. jag är bara så strategisk att jag inte, att jag inte twittrar så fruktansvärt mycket. Jag twittrar lite grann. Någon per dag. Du, är, är det här för alla, eller är det just för opinionsbildare, kända personer? Nej, det, jag kan nog säga att, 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 att Twitter är kul för, för alla. Sen så är, är Twitter... Eh, eh, jag vet inte. Alltså, men jag tror Man kan använda Twitter på olika sätt. Du kan använda Twitter för att bara läsa vad andra skriver, andras mm. kommentarer. Du kan också använda Twitter för att själv vara en röst. Och Båda sätten är bra. Du kan använda det som ett Facebook där du, där du snackar med dina vänner. Det gör ju inte jag. Jag har inga vänner. Jag, eh... <laughs> Men, Men du, du och din kära man snackar ibland med varann på Twitter. Ja, jag brukar kommentera Mark uh -huh. på, på uh -huh. Twitter. Och när han, han svarar. Ja, han svarar ja. mm. Men du, där, När du då kände att du behövde nyansera det, Det gjorde du i en uppmärksammad artikel, debattartikel efter valet där hela eftervalsdebatten har handlat om hur kunde det bli så här. Hur kunde så många rösta på demokraterna? närmare än 13%. Procent. Och då sa du det, det är väl inte så konstigt? Nej, alltså man, man ställer frågan det här är, eh, Sverigedemokrat... 13% av Sverigedemokraterna är inte ett Sverige vi känner igen. Och då undrar jag, vad är det ni inte känner igen? Mm. Det, var, det rasbiologiska institutet var, var ju, i Sverige var ju på många sätt en föregångare för det i Tyskland. Vi har förtryckt judar, romer, homosexuella i det här landet. Vi har tvångssteriliserat tusentals och åter tusentals människor i den socialingenjörskonstens namn. Och jag tycker Det är snarare märkligt att det här inte har varit starkare närvarande i svensk politik. tidigare. Men du har också sagt, det var någon mening du får själv formulera och sånt jag fel här, men där det tar man debatten så blir det fel och tar man den inte blir det fel. Ja, annat. problemet på med Sverigedemokraterna har ju varit att hur man än vänder sig av man rumpan mm, bak. Mm. Eh, eh, det har inte hjälpt för oss att ta debatten eller inte ta debatten. Eh. Vad är det som hjälper då för att det här inte ska bara sprida sig det du talar om? Du menar att det ligger ju där hela tiden och gror. Och det, i slutsatsen ja, med din ja, artikel ja, ja, var ju... Först av allt så tror jag att man måste... Må, måste, måste gå med på att det, så här ser faktiskt Sverige ut. Mm. Det här har alltid varit en mycket, mycket stark underström i Sverige. Och för 40, 50 60 år sedan blev man inte stöljare den. Då kunde man vara väldigt öppen med det. Idag har Det varit eh, de, sen har, och att det här, det här Sverige som har varit mångkulturellt och tol tolerant det är ju snarast ett, ett undantag Sverige som bara har funnits några år. Är mycket skört. Vilka år skulle du säga att va? eh, ja, det var? De sista 10–15 åren. Tio, och eh, nej, jag tror att det i att det, att det grunden handlar om, som väldigt många om att, att, att faktiskt skapa arbeten, att få människor mm. att känna sig både hörda och sedda. Och att de kan liksom få, få, eh, eh, få känna att de får ett utrymme för sina liv. Mm. Eh, och att, att man känner sig hotad. Vi har alltid ett behov att dela upp i vi och dem. Och dem som är hotande. Och det där är ju alltid väldigt, väldigt farligt men det är samtidigt väldigt förståeligt. vi har ju tema den här veckan som handlar om unga arga män. Ja. Därför det finns ju en utveckling där killar idag går ut skolan mm. väldigt många utan att kunna läsa eller skriva. Tjejer är ofta tydligt bättre i skolan att det, avståndet mm. ökar och att vara en sån person idag som inte passar, så passar man inte in i det här kommunikationssamhället mm. och så växer ett utanförskap ja, jag, en bredare. Ja, det är inte bara det. Jag tror inte du kan. Inte du kan privatisera eh, allt. Jag tror inte du kan utfasa människor. Jag tror inte du kan eh, skapa ett så polariserat samhälle som du gjort de sista, sista tio åren i Sverige. Med där de rikare blir rikare, och de fattigare blir fattigare. Eh, utan att det slut på konsekvenser. Mm. Utan att det trasher sönder samhället så får du också finna det att du får ett trash som börjar bli förbannat. Fast utanförskap, tänker jag på. Det har ju du beskrivit så väldigt tydligt. också. Det kan ju också bli något helt annat. Vändas till att man förstår bättre hur det känns och börjar använda sig av den drivkraften. I det här fallet, det vi beskriver nu är de här arga unga männen. är ju väldigt ju Många av dem Sådana som söker sig till nynazistiska organisationer terrororganisationer, de rekryteras av IS, och så vidare. Alltså, men det finns ju en annan väg att gå som ju du har visat på när det gäller utanförskap. Ja, ja eh, naturligtvis. Det finns alltid en, väg, en annan väg att gå. Det är liksom, jag brukar säga att försoning är ett bättre sätt att röra sig framåt. Men att eh, för att kunna nå försoning, det kan du inte bara göra. Det första, om du, om du har blivit utsatt för ett övergrepp, mm. om du har faktiskt anledning att vara arg, mm. eh, det första du måste göra det är att samhället erkänner att övergrepp i rum. Det första som händer är att du måste få säga aj. Det gjorde ont. Det här var inte okej, okay, det som jag utsattes för. Du kan inte börja med försoningen. Och det här det du beskriver, olika eh, människor som går med i olika extrema terrororganisationer eller nazistpartier och sånt där, det är ju egentligen ett, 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 ett men, möjligen ett dåligt sätt, men ett sätt att säga aj på. Mm. Och det beskrev två killar väldigt tydligt. Okay? Ja. Två killar beskrev det väldigt tydligt, precis det du säger. Men det fanns ingen som någonsin lyssnade på dem. för en gång en lärare satt sig ner och lyssnade så hände någonting. Det tog tid, i och för sig, men det hände någonting. Ja. Och, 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 det, och, det, och där måste vi ha ett samhälle som lyssnar till detta mm. och tar detta på allvar. Och som säger, ta, ta det tid nu. Säg aj ordentligt. Var förbannad. Och sedan fångar vi upp det. Inom AA, alkoholister, brukar vi säga det, att, att, att det finns sinnesrobönen. Att, eh, där handlar det handlar om att acceptera vad som måste accepteras. Den här övergreppen har ju hänt. Mm. Kränkningen, kränkningen är ju på riktigt, mm. och, och, det måste, och det kan vi inte bara avfärda. Mm. Kan man tala sig ur en kränkning om man får någon som lyssnar? Eh, ja, det tror jag absolut. man kan göra, Men jag tror också man, kan, eh, man måste förstå sitt eget ansvar. Eh, du kan välja att vara ett offer, men problemet är att offer måste offras. Eh, de som går in med de väljer att bli martyrer, så småningom. men problemet med är att de måste dö. Eh, det finns ju, eh, tror jag, mycket bättre sätt att röra sig framåt. Och då är det en, en av sättarna, att man till slut måste acceptera att det som har hänt har hänt. Men Ser du såna här tolkningar eller strömningar efter valet? Att man förstår att det är, det är ju väldigt genomgripande saker som man måste göra? Det är inte, räcker inte med politiska mm. utredningar. Jag tror att Vi måste återupprätta ett, ett samhällskontakt där vi, där vi säger där samhället är vi. Alla vi. Ett eh. nytt folkhem? Ja, men ett folkhem som är, som är eh, extremt inkluderande. Då pratar jag inte bara om att inkludera hbt-personer eller muslimer eller, eller romer, utan faktiskt också att inkludera eh, de, de unga, arga män som eh, nu inte känner sig sedda. Att förstå att, onds, att, att inte ondskan inte ligger inte hos dem. Det är inte de som är onda. Vi kan inte heller avföra 13 procent som röstar på socialdemokraterna som, som onda. Men, är ju, vad är, vad är vägen till det inkluderande som du säger? Vad är, hur gör man då? Det är ingen lätt sak. Nej, men det, för, det första jag tror är just att, att, är att, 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 att erkänna att ett övergrepp har ägt rum. Att, att erkänna att eh, eh, låta någon få säga aj. Men sen att säga att jag tror inte det är sätt som du löser det på i rätt sätt. Är vi försiktiga? Det vågar, eh. Man vågar inte säga riktigt eller släpper inte fram dem som får säga de här sakerna. Eh. Det här är ju media och media är ju en del av hela det här ja, är, Jag tror problemet är att vi också. bara sett början på det. Jag tror att om vi inte tar tag i det så kommer Sverigedemokraterna inte bara eh, for, fortsätta växa, de kommer att explodera. Det var jag tror. Mm. Men nu går vi väldigt långt bort från, ja, från, från ämnet. Men det här är ju en del av din opinionsbildning. Ja. För jag menar, det, du väcker ju de här tankarna även i... Dina romaner, dina böcker, det är precis det här budskapet du hela tiden har. Ja, absolut. Nå, det är, en för alla, alla för en. Ingen lämnar utanför. Nej. Den jag ger är något värt. Mm. Mitt liv är ett liv värt att leva. Och det måste ju alla få, få, få känna. Mm. Hur ska du använda din makt nu härnäst då? Eh, oj! För du har ju mycket makt. Och ja, det är ett ansvar. Ja, det, det försöker jag nog ta för allt i världen. Eh, jag, just nu har jag just fått ur med den här gigantiska musikalen Livetidens mm. eh, eh, och eh, Som nu har gått bra och jag håller på att spela de sista föreställningarna i Stockholm, Göteborg och Lund av eh, mitt enda liv. Men sen ska jag faktiskt ta på mig koftan, tofflarna och eh, sätta mig och försöka skriva någonting nytt. Eh, och det ska bli väldigt spännande att se vart det är jag nu. För sen jag kom i första delen och torkade lite torr utan handskar har jag bara varit offentlig. Jag har liksom, det, har varit ett sånt, det har varit så sånt. det har varit en mm. centrifug av händelser och intryck och saker och jag har ju inte kunnat sitta ner en sekund och, och arbeta. Är din hjärna sån att det ligger någonting bara där och gror eller kommer det starta en process när du tar på dig dina eh, socker? Jag vet och din... vad jag ska skriva för jag har det beställningar du, ja. men tyvärr är jag just nu så extremt obegåvad och överväldigad av min egen obegåvning att jag inte riktigt förstår hur det ska gå till. Eh, du har fått en beställning? klart jag beställningar. Men jag tänkte att du har fått en beställning. Du, innehållet har väl du makt över? Ja, jag men jag har inte gjort det. Jag har bara beställningar. beställningar okay? Jag är så förstår ja, och jag, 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 jag tror, jag som författare, så har jag aldrig någon idé om att jag är särskilt bra. Är och så verkligen. Ja. Så att just nu är jag inne i en, jag är inne i en fas där jag sitter och stirrar på dataskärmen och försöker skriva någonting. Och det är så, ja, så obegåvatserikt, så det är ingen sort. Alla de som tycker att jag är väl riktigt, riktigt överskattad har ju rätt tyvärr. Det är ju, <laughs> jag vet inte hur det här ska gå till. Är det inte så processen egentligen ser ut? Det jo, det, ju... det, oftast är det så att man sitter och tycker att man är obegåvatserikt, men håller man på tillräckligt länge så blir och det inte något. ger sig så blir det någonting mm. på slutet jättespännande det finns en stor publik mm. som väntar på den där ja. romanen livets roman. sug ja ja hade vi inte inte okay. livets sug och så där jag måste bara få säga en sak ja, till, till och det är att, det är att eh, titta livets sug och så dansa med disco Det var egentligen Matti Kelleman som valde Matti Kelleman är som gör mina omslag till tretton ja, det är vi ja. gjort på 13 med mig ja. jag, han, han gjort alltid med som en liten gam och så han fick ja. ja, han fick tio olika titlar att välja på och då valde han den här för han, han lyckades göra den här otroligt söta disco dansande ja. Travolta Gadell. Under... Mm. Jättefin. Jag är oerhört, oerhört Travolta Gadell och livet ja. suger och sen dansar man disco. Det är ja. en faktiskt väldigt mycket rolig läsning i den där. att det ser så gott ut, Gud och Jesus och det görn Häglund och äh, allt möjligt. Det är en liten bok för för längre livet. Mm. Jonas, tack för att du kom hit. Tack. Och, eh, lycka till med den där processen. Det kommer alltid ut någonting ur dig. Ja. <laughs> Jag har bjudit in en annan Jonas, ja, min favorit, Jonas. Känner, ja, Jonas Karlsson. Ja, Aktuell han även han både på Dramaten, men också på bio med Hallonbåtsflyktingen. Han kommer alldeles strax hit. och Han har lärt sig tala flytande finska. faktiskt. Det låter så. i alla fall. Han är ett